Sådär, då står jag med Kalle här efter sin vinst här tidigare kväll. Hur känns det, Kalle? Känns sjukt bra. Skitnöjd. Jag är så jävla lycklig just nu. Du övertygade verkligen och hade hela publiken med dig. Hur känns det? Ja, jag har fått hit många kompisar som hejar och sådär. Så med deras stöd så, ja, det gjorde mycket för mig. Blev lite emotionell efter, men... Det är skönt att fightas på hemmaplan. Jag förstår. Det är bra med stöd. Vad ska du göra härnäst? Ja, supa. Svensk supande. Ja, ja. Men först måste jag käka. Det gör du helt rätt. Du, vi önskar dig lycka till framöver. Ja. Ha det så bra. Kan jag bara få säga något? Självklart. Jag älskar dig, mamma. Där, det var allt jag ville säga.